Ça, ça, ça. Le nez. Ja,
Det är ingen offside. Lutt.
Nej. Hej Vasa! Det kommer in. Det har
bra. Fall, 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 fall. Bra, Hinsen. Rädda, rädda, rädda. Snabb, snabb, Darin, snabb, snabb. Äntligen lite snabbt enkast. Helt rätt. Längre ner, längre ner nu. Och start, ta längre ner. Där är bra, där är bra, där är bra. Yes, get out.